Sverige har varit förskonade mot större nationella kriser. Ändå ska vi ha en krisberedskap som förbereder oss på det värsta. Det är en utmaning där vi alla har ett enskilt ansvar den dagen krisen drabbar oss. Ja, det svenska krisberedskapssystemet bygger ju på att vi alla har ansvar. Och att regeringen särskilt har pekat ut att myndigheter, kommuner, landsting har särskilda uppdrag och uppgifter i krisberedskapssystemet. Men egentligen kan man utsträcka ansvaret även bredare, att även privat näringsliv, frivilligorganisationer och du och jag som enskilda medborgare har ett ansvar också för att det här ska fungera. Vid stormen Gudrun 2005 fick vi lära oss vikten av att vara förberedda. En sådan storm kommer en gång på 100 år. Ändå måste vi vara beredda. Ju bättre förberedd du och jag är på att kunna möta en svår situation, säg ett elavbrott eller en annan typ av kris, desto bättre kommer samhällets åtgärder att fungera. Desto mer kan samhällets åtgärder fokusera på att bidra de som inte klarar av att ta hand om sig själva eller sina nära och kära. Stormen Gudrun drog in över Sydsverige natten till 9 januari. Vinden nådde orkanstyrka och det rapporterades om vindbyar på över 40 meter per sekund. Börje Jansson i småländska Traryd var en av de drabbade skogsägarna som fick nästan all sin skog förstörd på ett par timmar. Jag har väl nog alltid varit förberedd på stormar, men inte i den omfattningen. Vi hade inte alla fastigheter försäkrade just för att vi trodde inte på en storm av den här omfattningen. Det fanns inte riktigt med i vår fantasi. Så det var mer och större än vad vi någonsin kunde tro. Börje och hans familj var strömlösa i 26 dygn, mitt i vintern och dessutom med en djurbesättning på flera hundra mjölkkor. Jag hade inte så mycket tid att tänka på att vara orolig, för all vaken tid var arbete. Först att röja vägar, komma fram till den sista pensionären som vi tycker vi har lite ansvar för, och sen röja ledningsgator och sen ta hand om reparation av ledningarna. Hjälpa till med den biten. Så de första 30 dagarna så arbetade jag varenda minut jag inte sov. Samverkan är nyckeln till att hantera en kris framgångsrikt. Att agera och improvisera efter en grundplan. Sedan stormen Gudrun har den svenska krisberedskapen uppdaterats till det bättre. När vi drabbades av stormar för något år sedan så kunde man se att samhället agerade på ett helt annat sätt än under stormen Gudrun. Redan innan stormen var här så var samverkan på plats. Man samarbetade både regionalt, lokalt men även nationellt för att säkerställa att alla var uppe på banan, hade en gemensam bild av vad som var på väg att hända. Man valde att ställa in tåg och annat sånt där i förväg. I samband med stormen Gudrun så var det lite mer, ja, vi får väl se hur stort det här blir och så tar vi det därifrån. Och det där tror jag är en stor principiell skillnad i hur man har agerat och att det påverkar samhällets förmåga att kunna möta svåra händelser av den typen. Idag har Börje Jansson fått ersättning för sin skog och ekonomiska förluster. Allt har blivit bättre än han trodde den där månaden efter stormen för 8 år sedan. Han är förberedd med reservkraft och har en plan om elen försvinner, framförallt för att klara djuren. Man måste alltid klara djurbesättningen. Det finns liksom inga alternativ för att chansa eller så, utan det måste man göra. Så där har jag alltid ett elverk. En annan detalj som försvårade arbetet med återuppbyggnaden var svårigheten att kommunicera. Ytterst få telefoner fungerade. Vad som var väldigt irriterande eller besvärligt var att vi inte kunde nå varandra. Telefonnätet var ju nere och mobilnäten fungerade den första tiden inte alls eller väldigt dåligt. Vi gick på fel håll ibland. Vi möttes av ett avverkningslag som röjde en väg och vi var på en annan väg. Det enda vi kan veta säkert är att vi kommer att bli överraskade när nästa kris kommer. Även om vi planerar och övar scenarion måste vi förbereda oss på det oväntade. Ja, alltså jag tror att en planering eller en övning eller en liksom förberedelse för, som tar sikte på en specifik händelse, den kommer aldrig träffa exakt rätt. Även en händelse som liknar den händelse man övar kommer man se helt andra saker i verkligheten än det som
som inträffar i det liksom planerade skeendet eller inom ramen för en övning. Och jag tror att det är viktigt att vi har det liksom mentala mindsetet att vi kommer att bli överraskade, vi kommer att upptäcka saker och ting som ligger utanför det där vi egentligen tänkte oss skulle hända. Och som kanske kommer ställa andra krav på vilka beslut vi fattar, vilka vi involverar i en samverkan mellan olika aktörer eller hur vi kommunicerar med medborgarna om det inträffar den.